for years I would just sit on the street corner. Jag kommer ihåg att i åratal så brukade jag bara sitta I gathörnen. And I would just wait. Och jag bara väntade. And children would gather around me. Och så kom det barn och samlade sig omkring mig. Children with bloated bellies. Barn med uppsvullna magar. With brown hair from malnourishment. Hår som hade färgats av undernäring. Children in rags. I trasor. Children that were hungry. Barn som var hungriga. Children who had been raped and abused and kicked out of their homes. Barn som hade blivit våldtagna, våldförda på och utslängda från sina hem. Orphans. Föräldralösa barn. Abandoned. Som var övergivna. Broken. Och trasiga. I remember one day. Jag kommer ihåg en dag. This little girl. Så var det en liten flicka. I was sitting there on the street. Och jag satt där på gatan. And I saw her. Och så såg jag henne. She was around 10 years old. Kanske var 10 år gammal. Beautiful little girl. Vacker liten flicka. And I looked at her and there was terror in her eyes. Och så såg jag på henne och jag såg skräck I hennes ögon. And I went and I held her in my arms. Och så gick jag dit och jag höll henne I mina armar. And her arms were bitten. Och hennes armar var bitna. And I asked her her story. Och så bad jag henne berätta sin berättelse. She said, my uncle tied me to a tree. Och hon sa, min farbror band fast mig vid ett träd. He raped me and all of his friends raped me. Han våldtog mig och alla hans vänner våldtog mig. She said, they bit me. Och så sa hon, att han bet mig. They beat me. Och så slog de mig. And finally, she said, I escaped. Men till slut så kunde jag rymma. And the Lord mercifully allowed me to find that little girl. Och Herren I sin nåd lät mig hitta den här lilla flickan. She was the epitome of brokenness. Hon var liksom essensen av brustenhet. Sometimes when you think about this glorious gospel. Och ibland när man tänker på det här underbara evangeliet. And access to heavenly realms. Och tillgången till de himmelska världarna. You think about the big things. Så tänker man på de stora sakerna. And the mighty things. Och de mäktiga sakerna. And the powerful things. Och de kraftfulla sakerna. But often the Lord is saying. Men ofta så säger Herren. Just see that one in front of you. Att se den där enskilde framför dig. See that one broken, hurting, dying child. Se just det där brustna, sårade, döende barnet. And bring them home. Och ta hem dem. So I brought her home. Så jag tog hem henne. And I watched. Och så såg jag. As God in his mercy took out that orphan spirit. Hur Gud I sin nåd liksom tog ut den här föräldralösa anden så att säga. Took out that pain and that anger and that bitterness. Och tog ut den här smärtan och vreden och bitterheten. And I watched as that little girl became alive. Och såg jag hur den här lilla flickan började leva igen. As she began to discover who she was. Och så började hon upptäcka vem hon var. That heaven had opened for her. Att himlen hade öppnat sig för henne. That daddy God loved her. Att pappa Gud älskade henne. That she was a beautiful, beautiful child. Och att hon var ett vackert, vackert barn. And I watched when she became a daughter. Och så fick jag liksom se hur hon blev en dotter. Halleluja! Halleluja! No